Det finns många fördelar med att låta tvätten torka på naturlig väg. Det sparar upp till 600 kronor per år på elräkningen. Som om det inte var nog kommer Brabantia i samarbete med WeForest att plantera ett nytt träd för varje torkvinda du köper. Det blir bättre för dig, bättre för dina kläder och bättre för miljön att torka tvätten ute.